Bubblan lite till höger. Jag har hört att det är en dålig match på bubblan. Ja. Jag måste hålla dig. Då plöskar bubblan mot Boris the Bullet Dodger i 2-2, Stockholm. Fucking Bullet Dodger. Also known as Boris the Blade. Än så länge jämnt. Oh, bubblan visar upp. Aj, aj, aj. Kombos, hur mycket skada. Han tar det här. 2 minutes, Turkish. It was 2 minutes, 5 minutes ago. My God, Tommy. You got balls. Fuck, vad Daigo. Vad hade ju Daigo? Kom igen, bubblan. From the Germans get here. Kom igen, bubblan. Properly fucked, Turkish. Proper fucked. Bubblan är denna kört. Before the Germans get there. Oj, oj, oj. No escape. Det enda bubblan tänker på just nu är... Kom igen, bubblan. Kombos! Bubblan tar hem första ronden. Boris the Bullet Dodger är en sopa. Förlåt. Det är sant. Det gäller att kunna beefa när det ser... Lite Bias kommentarer här. Nej, det gäller att snacka skit när ens liv står på spel liksom. Kom igen, bubblan! Oh! Kom igen, bubblan! Du har ju det här. Du har ju en jävla tjorg i din fan. Nej, se mig. Vad är det här för final? Gigaposta! Det är final. Det är final. Det är final. Det är final. Oh, bubblan försöker gå igen. Jag tror det var kvart. Kom igen, bubblan, du har det här. Kör ju! Vad kör ju? Du får inte det. Du får göra tjorgen. Är det Boris? Bubblan är körd, han kan inte blocka. Han kan inte blocka krossan. Kom igen nu, bubblan. Du behöver bara typ 3 tjorgen så vinner du. Hur mycket HP har jag för det? 950. Ja, eller 900. Niklas, hur mycket liv har du för det? 950. Han har väldigt liten. Åh, bubblan jag super! För mycket skada! Nej, det är tillräckligt mycket skada. Kommer det bubblan du har honom? Jag tror han vill göra gigaposten! Kom in bubblan! Ta honom! Oh, han blockade det! Vad äter han igen? Kom igen nu, bomba honom! Buongiorno! Buongiorno! Kom igen nu bubblan! Hör den! Räcka! Ja! Bubblan springer fram! Kom igen! Akta tortillan! Kom igen bubblan! Ja! Nej! Ja! Bubblan är bäst! Boris the Bullet Dodger is bad! Jag tycker du undrar mig att spela? Boris was fucked! Proper fucked!